Vi ska nu titta lite närmare på omvårdnadsteorier. Vad är en omvårdnadsteori? Omvårdnadsteorier är någonting som utvecklades i USA på 1950-talet som en reaktion på att vården var för medicinskt fokuserad. Man upplevde att man inte såg hela individen utan man såg bara själva sjukdomen som personen hade. Hade en vårdtagare till exempel diabetes så fokuserade man bara på att ge personen insulin. Idag ser vi det som en självklarhet att se hela individen. Vi ser vårdtagaren både fysiskt, psykiskt, socialt och andligt kulturellt. Till exempel om man har diabetes så vet vi idag att det kan påverka personen både psykiskt och socialt. Psykiskt genom att man kanske är rädd och orolig för följdsjukdomar och socialt genom att personen till stor del måste anpassa sin vardag utifrån mat och motion. Omvårdnadsteoretiker kallas de personer som forskar på omvårdnad. Vi ska idag titta närmare på tre av dessa personer. De vi ska titta lite närmare på heter Virginia Henderson, Dorothea Oren och Katie Eriksson. Dessa tre kvinnor har utvecklat sina egna omvårdnadsteorier. Alltså, de har utvecklat olika sätt att se på vad omvårdnad är och hur man bäst ger omvårdnad för att vårdtagarna ska må så bra som möjligt. Både fysiskt, psykiskt, socialt och andligt kulturellt. Dessa omvårdnadsteorier kompletterar varandra. Man behöver alltså inte följa en teori rakt av, utan man kan plocka lite godbitar från den var och en. Omvårdnadsteorier är idag en central roll i många vårdutbildningar och även i vårdarbetet i verksamheten.